bak. Den har bak. Ja. Har den pute bak? Ja. Den. Men är ni det? Den var bättre att sitta i den här. Ja, det är lite smart att hålla i bura tyckte jag. Ja, jag tror det. Så. Flott, tack. Akkurat. Det är bra att hålla i. Ja. Så du kan ta ner. Så får du ta det försiktigt i svängarna och min säkerhetszon ut där. Och bromsen är ratten är rak. Och för extra betalning så får du den. Du har en shiftnyckel. Ja. Så. Och sen är det inre klutschen. Ja. Ja. Bromsen. Ja, där har du den. Ja, perfekt. Så kör vi det som första bil. Okej. Bara det säkert.
perfekt. Ja. Härligt, härligt. Fint kör. Akta den här kanten sen när man stiger ut. Oj, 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 oj. Se. Stjärna här. Stjärna kommer till...